Gud, när vi sitter sådär och typ håller på att askar och jävla som kineser. Ta dem. You eat now. Noodles. Ni skrattar lika, ja. Vad gör du? Filmar du? Ja. Amen. Vi måste dokumentera. Så man försöker ta hennes mat från henne. Vad är det nu? Sjunde portionen? Sjätte? Jesus, 25 meg. Vad sa du nu om luggen? Va? Nej.